Varmt välkommen till Rika Tillsammans-kanalen på Youtube som handlar om allt som är roligt med privatekonomi. Vårt mål är att du varje vecka ska få konkreta tips, råd och inspiration för att ta din privatekonomi och ditt sparande till nästa nivå på ett enkelt och på ett roligt sätt. Jag heter Jan Bollmesson och detta är min fru Karolin. Hej! Idag är det ett extra avsnitt. Mm. Det händer ju ganska mycket i världen just nu, framförallt på börserna. Mm. Så att jag tänker att detta är en liten, så här, en liten repetition på saker att komma ihåg när det svänger. Att när kanske... det svänger på börsen. Mm. Ja, och detta är liksom så här våra kommentarer, några tankar eh, kring liksom hur vi själva resonerar, och hur man kan, förslag på hur man kan resonera. Eh, detta är också ett litet quick and dirty avsnitt, så detta är en bonus och därför, vi har inte ens skickat detta till vår klippare eller till vår ljudtekniker, så att det får då vara så här prio att få ut detta nu, vi spelar in den andra mars och få ut det så fort som möjligt snarare än att vänta en vecka och få ljudet perfekt. Så att jag hoppas att du som tittar är okej okay med att det inte är lika mycket klipp och att du som lyssnar, det är kanske inte är exakt samma fantastiska ljudkvalitet som när man vår ljudtekniker fixar Gör sin magic, Gör sin mm. magic. Men jag tänker att eh, det är viktigare, ibland är innehållet viktigare än, mm. än formen. Så att detta är ett litet bonusavsnitt. Men du, du har ju var, döpt det till Coronakommentar. Ja. Det... det är det som är liksom lite så fokus på varför det svänger ja. på börserna. Alltså om vi tittar på förra veckan så har mm. det ju svängt eh, ordentligt. Eh, tittar vi på amerikanska börsen så slutade den eh, minus 12 procent. Eh, svenska börsen slutade också på minus 12 procent. Eh, alla våra portföljer backade. Många som sa att detta har varit den värsta veckan på tio år. Äh, liksom. Så att det är ju... Det är ju är ingen... det på grund av corona? eller? Ja, ja det, skulle jag, det skulle jag nog säga. Det handlar framförallt om osäkerhet. Alltså börsen är ju så att börsen tar alltid in liksom framtiden. Alltså mm. att man gör antaganden om framtiden. Och här hade man förväntningar, liksom. förväntningar precis, om att Trump skulle bli omvald till president kanske och ekonomin går bra och sen bara plötsligt från sidan så kommer det ett virus i Kina som liksom stannar upp hela, liksom, vad var det, 50 miljoner människor isolerade i Kina. Ja, det stannar väl upp ja. viss produktion. Produktionen eller att stannar man upp. tror att det ska stanna upp produktion. Och... Det har det redan gjort. Ja. Det är många företag som rapporterar att vi har inte lager eller liksom sådant. Så att, och då blir människor osäkra, investerar blir osäkra, man vet inte riktigt hur det kommer gå med företagen etc. Och då får man lite panik. Eh, liksom. Jo, men vad, hur, hur kan då börsen gå ner? Jo, för man tänker till exempel så här, ja men företagen kommer inte kunna få leveranser från Kina, så de kommer inte kunna sälja lika mycket och då kommer vinsterna gå ner och om vinsterna går ner så är inte aktien lika mycket värd. Och då köps den inte, eller menar du att omsättningen på börsen är inte lika stor då? Jo, eller nej, omsättning, som... alltså, omsättning handlar ju om hur många som köps och säljs, den ökar ju. Det är mycket mm. mer transaktioner nu, det är det som okay. man kallar också att mm. volatiliteten ökar. Men priserna sjunker för förväntningarna om framtiden är inte lika ljusa. Nej, och, då, och då om jag har köpt någonting med tron att det kommer vara värt 120 i december och nu plötsligt har jag bara en tro att det kommer vara värt 95, ja då vill jag ju inte äga det längre för då hade jag ju fel. Mm. kring det där. Mm. Så att det är många som säljer liksom i, i panik. Det, det som jag tycker är dock är intressant, jag har sammanställt hela förra veckan i en tabell som ja. man kan se då, framförallt på Youtube-avsnitt. Jag vågar inte säga på bloggen, för jag vet inte riktigt när det kommer ut, för jag ska vara i en vecka här också. Men då har jag sammanställt, så börs svenska börsen minus 12 procent, amerikanska börsen minus 12 globala börsen minus 11 eh, och total hela världen ja, minus 11, så ganska mycket. Men om vi tittar på våra portföljer, och detta är ju det jag har ju tjatat i flera år om, att man ska ha krockkudde, att man ska ha ränta, man ska ha lite guld. Och Det syns ju då till exempel att försiktiga portföljen, som är vår Fegis-portfölj med mm. tvåsårs och sånt, ja, den har inte fallit med 12, den har fallit med minus 3. Yeah. Mycket till följd av att den har 20 procent aktier. Aktien, Bara, Bara ja. får man säga. Ja, och aktierna mm. har ju fallit då med, om, om 100 procent faller med 12 procent så blir det att 10 procent faller med 1,2 och 20 procent med 2,4. Så minus 3. Rikets tillsammans som ska gå plus över på årsbasis föll minus 4. Så visar det sig att det är en återigen defensiv portfölj. Eh, sedan om vi tittar på eh, vår, eh, vad heter det, eh, nybörjarportfölj som är 60 procent aktier. 40 procent ränta, ja, det är det här styrkan börjar komma upp. För då föll den bara med 7,5 procent versus 12, så då ligger man ju bättre än index. Och där är det återigen roligt att se hur Lysa och nybörjarportföljen matchar. Så du som har Lysa, du gick ju ännu bättre än nybörjarportföljen, för du gick det minus 7,2. Eh, och sen hur, körde man då ny, globala barnportföljen, så minus 10,5. Mm. Så att i princip alla våra läsare eller följare som har följt vår modell på två borde ligga bättre än ett 100% index. Ja. Man ligger bättre än index. ligger okay. Så att det är väl liksom, eh, positivt eh, på det sättet. Och Men det samtidigt, Jan, samtidigt så är det ju inte så att, att vi funderar så mycket över över liksom nej, jag ska vissa är. nedgångar i portföljerna som är, som är långsiktiga. Absolut. Så då tittar vi på det. Nu springer du i förväg. Ja, ja, okay, förlåt mig. Du får inte springa i förväg här. Så att, nej, men det, vi kommer att prata om det. Ja. Eh, absolut, att, att sätta det i, det i tidsperspektiv. Så mm. att jag har fina grafer på det här. Mm. Så du som tittar på YouTube kommer att få se fina grafer. Men jag tänker också så här i stora drag om man tar eh, liksom metafor för, för det här coronaviruset. Så det läste, jag vet inte om det var New York Times eller någon annanstans, som de beskrev det så här, att coronaviruset i sig är som en fluga i en porslinsaffär. Att på egen hand gör den inte så mycket skada, men sätter den sig i örat på en tjur och tjuren får panik, ja då kommer hela porslinsaffären gå åt skogen. Mm. Och, och tjuren är då? Vi människor, myndigheter till exempel. Att tittar man, Nu är jag ju inte expert på detta är ju mer ditt område med, med så här mikro, vad heter det, mikrober. Molekylärbiologi. Mm. Nej men att, att smitta, det är väl en på 20 000 som smittas och 80% av dem som smittas har typ inga symptom. Och av, är väldigt dem, milda, ja. Mm. Ja, och av de 20 som, får, liksom, som blir allvarligt sjuka så blir bara typ 5 kritiskt sjuka. Sen kan det ju bli väldigt många människor för att det verkar sprida sig väldigt, väldigt mycket. Så att jag vill verkligen inte ta ifrån något att det är hemskt eller dessamt för de som drabbas eller för de som eh, blev svårt sjuka. Men i det stora hela så tror jag till exempel att det är rätt att vi inte inför flygförbud eller liksom sådant i... i, i i Sverige. Mm. Så att, och grejen är så att tittar vi på förra veckan, jag, jag, vet, jag tror jag gjorde tre intervjuer, både Svenska Dagbladet och, och Expressen och liksom andra ställen. Och de intervjuade dig. Ja. Mm. ja, och det roliga var att hade de inte intervjuat så hade jag inte ens loggat in på våra konton, för nu var jag tvungen att logga in på kontorna För att titta lite för att där titta på hur det såg Och hade de ville gått. veta? så här, Hur kan man tänka? Mm. Eh, och om jag skulle säga så här, så skulle jag säga så här, det är trist, det, det suger, eh, men det ingår i spelet och alltså så att förlora pengar. När man har sina pengar eh, investerade investera det det. på börsen. att Det är ju detta vi får betalt för, det är ju denna risken som, som vi inträffar nu. Mm. Hade det varit enkelt hade ju alla gjort det. Mm. Så att jag tror att liksom så här, det viktiga här är att komma ihåg att försöka kontrollera det som man kan kontrollera och sen försöka ignorera eh, resten. Och jag tänker det man kan kontrollera det är vad man gör med sin fritid, sitter jag inloggad på mitt Avanza-konto eller liksom läser jag tidningar eller gör jag liksom andra saker? Det var någon som sa till mig så att du vet, i börskris är det fantastiskt att skaffa sig en ny hobby yeah. eller <laughs> ett nytt intresse. <laughs> Vi kan inte kontrollera hur marknaden går, vi kan inte kontrollera andra människors reaktion, vi kan inte kontrollera rubriker i tidningar, vi kan inte kontrollera vilka aktier som går upp eller ner. Alltså vi kan inte kontrollera myndigheten, det är sjukt mycket vi inte kan kontrollera. Och det visar ju all forskning att vi mår ju bättre av när vi fokuserar på sånt vi kan kontrollera. Vi mm. säger jag kan kontrollera hur många gånger jag loggar in på min depå, jag kan kontrollera vilken balans jag har i mitt span mellan aktier och räntor, jag kan kontrollera hur mycket jag har jag Jag kan kontrollera liksom, mina mål och min strategi. Så att de, det är mycket bättre att lägga fokus på de sakerna. Och jag brukar säga så här, att det, om man nu är sugen på att göra någonting, att man blir så här... Åh, att då, man får panikkänslor eller ja. att det kliar. Ja. Ja. Då skulle jag säga så här, se över din totala risknivå. Eh, det vill säga, fyra hinkar avsnittet det är det egentligen vi pratar om, avsnitt 133. Tror att det ja, och det är kopplat väldigt mycket till målen man har. Ja, mm. och jag skulle säga så här, har inte, har inte dina mål förändrats så bör inte din strategi förändras och har inte din strategi förändrats så bör man inte göra någonting baserat på hur marknaden beter sig. Utan detta är ju det som är tricket, att ha en strategi som tar höjd för det här, vilket vi till exempel såg innan att vår portfölj faller mindre än vad börsen gör i genomsnitt. För att vi, det kommer sådana här nedgångar med jämna mellanrum. Jag brukar säga på en 15-årsperiod ska de hända två gånger. Mm. Så det är liksom inget konstigt. Så därför gör inte vi det. Det är ingen som kommer att se några förändringar i våra modellportföljer. Vi har inte, satt, vi har inte tagit ut några pengar från Lyse, för att vi vet att liksom, risken ligger vi rätt i mm. i förhållande mm. eh, Sen är det många som är så här, oh, nu är det tillfälle att rea, nu har det fallit. Såhär. Jag skulle vara försiktig med att utropa rea. Även om man historiskt sett har blivit belönad för att köpa på sådana här rekyler. Ja, att man att har... Bara gå in på börsen och handlar Att då. man köper, mm. man sparar mer eller man lånar pengar för att köpa, så skulle jag nog avråda från det här. Vi är fortfarande bara nere 12 procent. Det är väldigt skakigt, till exempel nu på måndagen så öppnade börsen upp 1,8 procent medan nu när vi spelar in vid, vid två tiden så är det ner 1,7. Så, att det, är så inget... det går snabbt upp och ner? Och... Ja, det skakar ju mycket. Jag, jag själv tycker inte att det är rea än. Äh, även om vi köpte lite, lite, alltså vi, vi la in ett par tusen i fredags, så är detta inte read. Alltså Börsen ska i genomsnitt, när vi kommer prata om det, 50 till 60 procent i en börskrasch. Och det går ofta ner i tre vågor. Liksom. Det går ner, sen går det upp och sen går det ner, sen går det upp och sen går det ner, och sen går det upp och sen går det ner igen. Och Det är ofta här i de här vågorna som, eh, som man tröttnar. Så att jag skulle säga, köp inte på den första vågen, utan Nej. man ska vänta en, två eh, vågor till. Jag brukar säga så här, när man är ner på minus 15, kanske minus 25, minus 35, Minus, då, är det mer då, då, då är det mer rea. Och detta handlar väl om att egentligen inte försöka tajma marknaden, det vi pratade om i söndagens avsnitt avsnitt 142. Att inte försöka tro någonting om marknaden. Där I den studien så skrev vi Wim Antoons, skrev ju så här, det finns bara två typer av investerare, de som inte vet vart marknaden är på väg och de som inte vet att de inte ens vet. Mm. Så att det är ingen, Jag ser kommentarer på bloggen, så här, ah, nu har jag gått ut och jag tänker köpa tillbaka om sex månader eller nu har jag liksom tänkt göra för nu kommer det gå ner. Så här, ingen vet. Vi Nej. vet inte, ingen annan vet heller. Och de som säger någonting kommer ha mer än 50 procent fel. Så det är liksom, då kan man lika gärna singla slant. Men alltså jag sitter här med tanken, om oh, det blir rea, vad ja. ska man då handla? Samma som man alltid gör. Index. Ja, mm. exakt samma, samma fondrobot. Mm. Inge, inte ändra strategi beroende på vad som händer på marknaden. Nej. Ja, grundregeln i de flesta fall, man måste naturligtvis ta hänsyn till sin egen situation, att man kan sova lugnt om natten. Är, är det så att man mår dåligt nu, ja men sänk risken såklart. Men, men förändra inte strategin beroende på vad marknaden händer. Ja, för Det är så himla lätt att glömma det. Jag sitter ju själv här och tänker så, ja, Ja, men då kanske man ska köpa så pålitliga företag ja, som men Apple det är då. Liksom. Ja, fast men, men det är inte det vi säger. Nej, ju. och Nej. där är vissa experter nu som jag läste, så bra, att man har börjat dela upp aktier i stay at home och eh, liksom stay outside-aktier. Ja, nu kommer Netflix gå bra, för Netflix tittar du på hemma om det blir karantän. Medan... Eh, liksom, där har man äh, tänkt efter. Ja. Så, vad gör folk när, det, när de är i ja. lockdown? Ja, men precis. Och Peloton den här också, ja. det tränar du hemma och så som du ska träffa, så... du Jag vet inte vad jag ska säga om det, det känns som långsökt på något vis. Ja, Men ja det skulle kunna vara så, eller det, det skulle inte kunna vara så. Ja, ja precis, så att, så att nej jag gör ingen som upp det. Köper du, så här, köper du en indexfond, köper du en fondrobot som lyser, då får du allt. Då får du stay at home och du får alla andra. Och det går inte att förutsäga vilket som kommer gå bra i framtiden. Eller inte det. Titta på avsnitt 140, avsnitt 142, de här som vi har gjort. Vad säger forskningen om sparande i, i, egentligen? Mm. Så, att, så att jag skulle säga så här, det enda gången du ändrar det är om din strategi har förändrats din strategi kan förändras. på om du mår dåligt för att du, liksom, det svänger. Eh, liksom, för då inser man att, att man då har lagt fel i risk mm. och då bör man korrigera den risken. Och ja, det, alltså så här, jag har empati för att det suger. Det är inget som är så trist som att sätta in pengar och sen se dem försvinna. Mm. Även om vi har gjort detta i 25, eller jag har gjort detta snart i 25 år. Jag vill också när jag köper någonting helst att det ska gå upp samma dag eller dagen efter som man får bekräftelse på att det man har gjort är rätt. Men se, det får man inte. Nej. Det ingår liksom inte i, i spelet. Eh, Ja, så att eh, försök inte tajma marknaden, försök inte lyssna på experter som spår. Man kan lyssna på experter som pratar liknande som det vi pratar om, hur kan man tänka i sitt sparande, eh, etc. Men inte så här, som när jag pratar med eh, Svenska dagbladet ja men vilka branscher ska man undvika och vilka är de säger bara här, ingen aning, hur kan man börsen gå nu framgent? Ingen aning. Mm. Liksom. lite Besvikna på ja, Du har men, en annan approach. Ja, så är du säker på att du inte kan säga nej, då kommer jag hamna i samma fälla som alla andra. Mm. Liksom. Mm. Utan det man kan prata om är statistiskt etc. Men även om man tittar statistiskt i sig, har man alltid fått facit. Det är alltid liksom mycket värre att sitta i båten nu framgent. Ja. Äh, Ja, och som sagt, hade det varit enkelt så är detta någonting som alla hade gjort och då hade liksom man inte tjänat pengar. Eh, och Jag vill också så här uppskatta, det är många läsare som har delat med sig generöst på bloggen och försöker hjälpa varandra, så jag verkligen älskar den här community som vi har. Men du kan ju läsa vad Jack skrev till, det var en, det var en kvinna som skrev så här, ja men ska jag börja månadsspara nu eller jag har precis tänkt komma igång. Hur, hur ska jag göra? Och detta okay. var Jacks svar till jag henne. Jack kommenterar så här. Det är alltid rätt tid att börja månadsspara. Börsen kan falla ned 20 procent till. Ingen vet detta. Långsiktigt ska man inte bry sig om kortsiktigt brus på börsen. 120 000 gick jag back varje dag senast fyra dagar. Det är något man får vänja sig vid om man ska bli långsiktig vinnare på börsen. Lycka till och kör igång. Mm. Bra där Jack. Ja. Ja. <laughs> ja, och liksom schysst att dela med sig också. Ja, så att, verkligen generöst. Ja, ja. Så att det, mm. det är ju många av oss liksom som, som, som ligger back och ligger back mm. mycket pengar. Men liksom, återigen, har man gett sig in i spelet så får man spelet tala mm. Och det är, detta, det är ju detta som är problemet med aktier. Till exempel problemet med fastigheten. Fastighet kommer ju aldrig falla 12 på en vecka. Men å andra sidan kan man ha liksom, hyresgäster som ringer en lördagskväll eller man, det kostar sjukt mycket pengar. Eller men, man får råttor. Eller eller det ingår i, i fastighetsspelet. I, i, ja. mm. så, i, I aktiespelet, ja det tar ingen tid, men det kräver liksom en känslomässig... Liksom att, ja, man får vara med om en känslomässig resa. Och jag, jag tänkte just på det som du var inne på, du var ju så snabb innan ja, det här med var, perspektiv. Så att här har jag ritat upp en vecka från den 27 juni 2016. Då föll börsen med 7,8 procent på en dag. Det var måndagen efter midsommar när Storbritannien röstat om att gå ut ur Brexit. Gå ut ur EU. Göra Brexit. Och du ser, det var en ganska brutal nedgång på, liksom på, på börsen. Mm. Kommer jag, jag skrev om det till och med där på fredagen, så på måndag kommer börsen att falla. Mm. Men det intressanta är så här, vi zoomar ut och så tar vi sex månader senare. Eh, vad skulle du säga om denna? Grafen då. Mm. Ja, men den går, det går upp och det går ner hela tiden här. Ja. I, I små vad ska man säga? Små, I små, små, ste små steg. Ja. Sex månader senare så var vi högre än vi, vad vi hade tappat de här mm. under Brexit. Och tittar vi på liksom på riktigt lång sikt, om vi tittar på så här fyra års- eh, tror jag det var, tre års perspektiv eh, nej, ja, fyra års perspektiv så på denna kurvan, då skulle jag säga så att det är till och med svårt att hitta var det var det Ja, var inträffade. hände Brexit egentligen? Ja. För det går inte att se på denna. Nej. Nej, och det är det jag menar, så att när man är mitt inne i det så känns det katastrof. Zoomar man ut lite så blir det så här, okej, okay, men det kommer gå upp över tid. Och zoomar man ut ännu längre, då kommer man knappt se den här jacket på mm. den här kurvan. Men jag märker redan det nu på mitt eh, koncentrationsspann, mm. liksom, på det här mm. coronaviruset. För media vill ju gärna hålla liksom vår spänning kring det. Ja. Att nu är det någon i Stockholm som har blivit ja. smittad och Iran och ja. hela det. Liksom. Men jag känner hur jag blir liksom tröttnar på ja. att ja, hålla så. min uppmärksamhet på coronaviruset. Ja. Och Det är bara när, när jag läser på tis, i tidningen till exempel ja. som det liksom kommer tillbaka. Men det är ändå så att jag orkar inte Nej. riktigt. Och, snart och så, så funkar det är... börsen med. Ja. Så Exakt. funkar vi människor och då funkar börsen också. Exakt. så att Man bara vill gå vidare. Liksom. Ja. Även om det händer saker i det. Liksom. Absolut, det är det som kallas för nyhetscykler. På bloggen så har vi länkat till två New York Times-artiklar som är fantastiska. Där det är kan man läsa dem fast man inte ja, är prenumerant? Ja, det, det kan man. Mm. Den ena heter så att coronaviruset triggar alla våra punkter i hjärnan. Liksom så här, det är nytt, vi har ingen erfarenhet av det, vi kan inte se det, vi kan inte ta det, det låter allvarligt. Du vet så här, eh, och man, sen har vi sett filmer, eh, som och, Contagion. Contagion och liksom mm, så här. Mm. Så att, så att, vet, tri Outbreak. Ja, så att det blir ju till exempel så här att, ja men det är som flygkrascher. Du vet, mm. när, när, kommer du ihåg när Boeing, de här två Boeing-planen föll yeah. förra året? Mm. Det var så här, shit, ska jag ut och flyga? Då är det ju inte som att vi tänker så här, nej men du vet statistiskt sett är det, är det så högre risk att jag kommer dö i resan till flygplatsen än med flyget. Mm. Så att vi blir ju lurade av vår hjärna, men det har vi pratat om i många fall. Och sen är det en annan matematikprofessor mm. som har skrivit också om att de här siffrorna som media hela tiden redovisar, de lurar oss. För att man sätter dem liksom fel i fel kontrast och sånt. Så att ja, jag tycker man ska se sunt på det rationellt. Alltså precis som vi pratar med panik i börsen, så är det panik i, i, i liksom kring det här coronaviruset. Som till exempel de munskydden. Varenda hälso, folkhälsovårdsmyndighet har gått ut att det hjälper inte, de skyddar inte mot smittan. De skyddar på sin höjd att du inte smittar andra, men det hjälper inte ja, dig själv. Det är bra ändå att folk har det då, att ja, men, men vet du Ja, men har folk köpt upp sådana lager. Ja, så de det, har så det. Att, så att de har det och sen kommer mm. inte sjukvården mm. åt det. Så. Nej. Irrationellt. Mm. Jag tänkte att vi skulle försöka hålla detta under en halvtimme, så jag yes. tänkte att vi går vidare. Detta är en tabell som Ben Carlson, som har en blogg som heter Wells of Common Sense, gjorde, publicerade idag. Där han tittade på, okej, okay, så veckor där börsen har fallit med 8 hur har börsen legat ett år senare, tre år senare, fem år senare? Nu tittar han på amerikanska börsen och genomsnitt. Eh, och då konstaterar han att i 59 av alla fall, så ett år senare är börsen plus. Ja. och Då är den i genomsnitt, eh, tror jag att det var, 7 plus. Eh, I eh, 80 av alla tre femårsperioder är den på plus och då eh, också med ganska höga genomsnittssiffror, alltså 40 plus och 65 plus i genomsnitt efter en femårsperiod. Så återigen, inget konstigt, detta har hänt massor av gånger. Det är inte ens, det är inte ens en unik vecka i börsens historia. Nej. Liksom så här, vad var det, Svarta måndag 1987, då föll börsen 22 på en dag. Alltså, så att Mm. Det är inget konstigt. Så att det viktigaste brukar jag säga, detta är min favvograf, det är nog den grafen som har varit med i flesta avsnitt, den visar ju stå, svenska börsen på ett års sikt. Och den visar egentligen att börsen på kort sikt är helt slumpmässig. Man kan inte veta när, man man ska kan inte veta ner. när den kommer gå upp eller när den kommer gå ner, 50, jag tror det är 54% upp, 46% ner. Så att börsen är slumpmässigt på korta tidsperioder, utan det är först på de längre tidsperioderna, jag sparar liksom i 5-10 år, som börsen går plus. Och det är det perspektivet jag måste ha. Att jag zoomar ut och så tänker jag så här, precis så som vi visade med graferna, att på en långsiktig kurva kommer detta knappt synas. Mm. Liksom. Eh, och börsen gör i sina genomsnitt sina 7-8 om året. Men även om den gör 7-8 om året, så är det ju så att ett enskilt år är väldigt skakigt. Det är mm. inte ovanligt, som förra året var vi plus 35 procent, så många av oss är fortfarande plus på 12 månaders basis. Ja. Men den kan också gå minus 39 på, på, som den gjorde 2008 mm. och då har vi liksom 26 procent kvar ner ja. detta året. Så att mm. man vet inte, så börsen rör sig extremt mycket. Men i över längre tidsperioder, det är då vi kan räkna på genomsnittsavkastningen. Mm. Och för att också sätta detta lite i relation, så finns det en, en studie som gjorts av Ray Dalio Bridgewater, som heter Navigating Big Depth Crisis. Och det kan man ladda ner en pdf gratis. Man kan bara googla det, Navigating Big Depth Crisis, Ray Dalio Och där visar han att en genomsnittlig börskrasch de senaste 100-200 åren pågår i genomsnitt i 36 månader och är från toppen till botten ungefär minus 50 till minus 60 procent. Vilket också bekräftas till exempel av Hasman Funds, som är en annan så här nyhetsbrev som vi följer. Så att, det är därför jag menar så här, än är det inte rädd för att liksom det ska vara en börskrasch, då ska det ner minus 50-60 procent, att då köpa på minus 10 det är lite tidigt. Mm. Liksom. Men återigen, vi vet inte om detta kommer bli en börskrasch eller om detta är bara en rekyl. Jag tror också så att i fler fall, i mer än 50 procent av fall så är nedgångar bara rekyler. Du liksom. ja. så så pratar att, om det ordet mycket. Att ja. det liksom, vad ska man säga om en rekyl? Ja, men att rekyl, liksom... det går ner och så går det upp. Ja. Alltså det är en studs, det, det är som ett vapen. Mer, eller? Ja. Ja, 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 gud ja. Mm. Så än att, än men, liksom. men jag bara menar att om vi har ett scenario att detta är en börskrasch, så är vi liksom inte ens en femtedel ner. Nej. Vi ska, eller vi är en femtedel ner, men vi har liksom fyra femtedelar kvar. Och det kan lika gärna vara en rekyl där det går upp. Mm. Så, att, så att jag tycker exempel, att detta föranleder egentligen varken köp eller sälj. Om man ligger rätt i risk och har rätt balans och rätt livssituation och hela det. Så att det var lite så. Och sen också komma ihåg den här är en av mina favoritbilder som vi brukar ha på workshopen, som visar börsen från 1950 till 2015 och visar varenda kris som har varit inne, så här, Vietnamkriget, oljekrisen, Irakkriget, finanskrisen, teori, att Börsen går upp trots att vi har de här kriserna. Ja, den verkar stadigt gå upp här. Ja, och denna det är det grafen är dessutom logaritmisk. Mm. så att, det eh, betyder? Att den är tio gånger så hög som den är, det går tio gånger mer upp än vad den visar. Ja, okay, man har liksom... Logaritmiserat y-axeln, ja, för, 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 den... för att få med plats på en mm. bild. Liksom. Mm. Så att, det, det är inte annorlunda nu, liksom, kriser kommer och kriser går. I genomsnitt över en 15-årsperiod så ska vi förlora 50% två gånger. Det ingår i spelet. Och eh, det är liksom också så här normalläge. Folk säger så ja men du vet, nu har börsen gått upp 10 år, nu är längsta eh, kyrmarknaden någonsin, det är dyrt nu och det är på toppen. Och då är detta också en graf som visar att från 1900 fram till 2015 så är det i normalläge att börsen ska ligga på topp. Börsen ska ju, liksom ett rekord på börsen följs i genomsnitt av 40 nya rekord. Mm. Så det är inte så att liksom det står och väger. Det är inte, det är inte 100% säkert en krasch och det är inte heller 100% säkert en börsuppgång. Mm. Så där finns liksom ingen sån, oh det ligger så högt nu, nu måste det, nu gå, måste det, det går går gå ner. Nu det är nu det går åt skogen. Ja. Ja. Och tvärtom, att försöka ha den här tron och försöka tajma marknaden, det kostar ju mer än det smakar. Det visar ju till exempel Daniel Kahneman att en genomsnittlig småspararen förlorar pengar mot index, framförallt på grund av försök till att tajma marknaden. Att vara lite smart. Ja, mm. och det pratar vi om. Vi pratade mycket om det i, avsnitt, i förra veckans avsnitt, avsnitt 142, där, där du måste ha rätt två gånger. Du måste ha rätt både när du går ut och när du går in och det är liksom, Jag tror det var Peter lynch eller någon som sa också, mer pengar har förlorats till att stå utanför marknaden än att vara i marknaden. Mm. Så att jag skulle nog säga att det största misstaget man kan göra just nu, det är att försöka tajma marknaden och ha en tro om att det kommer gå ner, eller att ha en tro om att det kommer gå upp. Mm. Så jag tror att rätt svar idag är så här, hur kommer marknaden gå? Vad är rätt svar Caroline? Jag vet inte. Jag vet inte! High five! <laughs> Ja, men bra, detta var ett bonusavsnitt så jag hoppas att du uppskattar det och hoppas du överseende med kvaliteten på avsnittet. Och sen så ses vi på söndag igen, då blir det avsnitt 143 tror jag, och då är det med Erik Strand som mm. kommer att prata om guld och naturligtvis så kommer han prata om så här nedgångar och försäkring i portföljen. Och han har ju inte några aktier så att, nej <laughs> jag tror inte att han mår så himla dåligt just nu. Utan, tvärtom. Och sen är det fantastiskt roligt också med alla frågor, vi fick in över mm. 50 frågor. Mm. Och sen är det också så att han kritiserar ju indexfonder. Och det var lite jobbigt, men det var en bra diskussion. Var en bra diskussion ja. ja. Och framförallt eftersom han inte argumenterade för att aktiv förvaltning är det shit, utan att passiv förvaltning är bra, men där finns ju vissa nackdelar. Mm. Så att, jag hoppas att vi ses på söndag. Och eh, naturligtvis, jag vill pusha för Patreon-communityn, där vi kommer att ha fysiska träffar nu i mars. Eh, och träffas där vi naturligtvis kommer att prata om de här sakerna. Vi kommer att ha en livepodd med Erik eh, och sådant också. Vi har redan haft ganska mycket diskussion kring hur kan man agera, vad ska man göra? Så att riketillsammans.se Patreon för dig som vill lite mer och vill vara del av communityn. Så att, tack så mycket, lycka till, hang in där ute, skaffa dig en ny hobby och det är inget konstigt och om ett par år så kommer vi inte ens minnas det här.